Vi tillhandahåller digitala läromedel och tryckta läromedel och alla kombinationer däremellan kan man säga. Har ni någon storsäljare eller något liknande? Våra läromedel för mellanstadiet, Simsalabim och Magic och favoritmatematik är ju storsäljare, absolut. Ja. Vad ser du som den största nyttan med Skolfederation? Att man kommer ifrån det här med massor med lösenord och att tröskeln för att använda digitala läromedel blir mycket, mycket lägre. Vilket ju såklart gör att våra produkter blir mer använda. Och det är ju vårt mål, för vi tycker att det är någonting som tillför lärandet något. Mm. Vad tar du med dig från den här dagen? Att vi har kommit ganska långt tycker jag. Det har hänt mycket sedan förra året och det är många som är på banan nu och börjar nosa på vad Skolfederationen skulle kunna leda till. Och jag hoppas att nästa år så är det många fler kommuner som har börjat implementera detta och köra det, för att det hade underlättat både för dem och för oss.